Jocke och Jonas dotter Lunabell till sjukhus igen, akut sjuk i blindtarmen. Familjen Lundell har mötts av flera motgångar, särskilt när det kommer till lilla Lunabell. Nu berättar paret att de inte uppdaterat på YouTube eftersom dottern blivit akut sjuk. Joakim Lundell, 38, och Jonna Lundell, 29, blev kända för många genom den gemensamma YouTube-kanalen Jocke och Jonna, som de bedrivit i över 10 år nu. Tillsammans har de varit ännu längre än så, och ihop har de fått barnen Lunabell och Lionel som hunnit bli 5 respektive 3 år gamla. Det har varit en kämpig period för familjen Lundell på sistone. Framförallt är det Lunabell som varit grasslig, till den grad att hon för inte länge sedan behövde genomgå en operation. Det var halsmandlarna och polyperna som skulle bort, dessutom skulle hon få in rör i öronen. Nu ligger hon på operationsbordet och jag sitter i väntrummet och hulkrater. Detta är bland det värsta jag varit med om, skrev Jonna på Instagram under operationsdagen och fortsatte. Hon bara skrek och grät när hon skulle sövas och jag bara satt där och höll fast henne och grät jag med. Känner mig så jävla hemsk. Men allt gick bra, och Joakim höll inte tillbaka när han i ett meddelande till Hent berättade om sina tjejer. Jag är stolt över mina powerkvinnor. Hade varit ännu mer rädd än Lunabell för en operation. Så är så stolt, och glad också att allt gick väldigt bra och snabbt, skrev han då. Lunabell Lundell inlagd på akuten, fått blindtarmsinflammation. Detta var i oktober, och nu 2 månader senare är stackars lilla Lunabell sjuk igen. Det är under juldagen som paret på sin YouTube-kanal berättar att de varit på akuten. Denna gång för en inflammerad blindtarm. Vi har haft våran dotter inlagd på akuten för blindtarmen, därför har det inte kunnat spelas in någon årlig pepparkakshusvideo. Vi hoppas ni förstår och visar hänsyn, skriver de. Och givetvis förstår följarna det. Viktigast är att Lundis blir bra igen, det kommer fler jular för pepparkakshusbygge, skriver en. Oj, hoppas det inte var för läskigt för henne, trodde inte man kunde få blindtarmen när man var så liten att den inte hunnit utvecklas till det stadiet liksom, skriver en annan. Och jag förstår, Lundis är 100% viktigare än en pepparkakshusstävling. Hoppas hon är bra, om inte hoppas jag att hon blir bättre, skriver en tredje punkt. Krya Lunabell.